Vid Stockholm central planeras nu en stor konferensanläggning för 4000 personer och ett hotell. Och det här är inte lilleputtar, utan det är byggnader som på ett avgörande sätt påverkar stadsmiljön i det här viktiga området i Stockholm. Titta på det här programmet nu som är lite drygt 10 minuter och bilda dig själv en uppfattning om vad du tycker om de här förslagen. Och sen har du möjlighet att höra av dig till dem som bestämmer. Vi ska ge ett telefonnummer i slutet av det här inslaget. Bebyggelsen ska börja vid Klarabergsgatan snett emot World Trade Center, och sen är det meningen att den ska gå då söderut parallellt med Klara sjö, kan man säga. Och vi ska i det här inslaget visa flera bilder och modeller som visar på det här läget, som ni förstår vad det handlar om. Vi ska också ta upp oklarheterna när det gäller finansieringen. Den här byggnaden med mera har Stockholms stad sålt till ett företag som är registrerat i skatteparadiset Jungfruöarna. Och det finns en hel del frågetecken i sammanhanget. Den här bilden som visades på Stockholms stads samrådsmöte illustrerar ungefär storleken på de byggnader som närmast är aktuella att byggas från Klarabergsgatan och söderut. Det handlar alltså om klart dominerande inslag i den redan ganska sargade och inkonsekventa stadsprofilen över centralstationsområdet. Här ser vi ett fotomontage. Det är byggnaderna med gröna tak som inte finns ännu, men som föreslås byggas från Klarabergsgatan och söderut. Bilden är tagen från Södermalm och längst ner ser vi trafiken på Centralbron. På den svartvita bilden ser vi byggnaderna inringade med rött. Den strykjärtsliknande byggnaden till vänster är inte med i det nu aktuella projektet, utan blir en senare fråga. Men just där över motorleden skulle man eventuellt kunna lägga den något lägre kongresshallen om man nu ska bygga den. Här är en annan bild från söder. Observera att det är arkitekternas bilder vi visar. Naturligtvis vill arkitekterna, i detta fall Vingård och Berg, göra sina presentationer så säljande som möjligt. Det här är hotellbyggnaden vid Klarabergsgatan, fotograferad från Kungsholmen. Den här modellen, den har vi filmat österifrån, och vi ser stadshuset uppe till vänster, och i bildens mitt ser vi de byggnader, en konferenslokal för 4000 personer och ett hotell med 600 rum som närmast är aktuella. Lite senare i programmet ska Eje Härligt, som sitter i stadsbyggnadsnämnden, hjälpa till med orienteringen. Här ser vi den stora, delvis runda byggnad som man vill bygga i ett senare skede strax före bron som leder från Norrmalm City till Kungsholmen. Bilden alltså tagen från Kungsholmen. Nu ska Eje Härligt, som sitter i stadsbyggnadsnämnden för Miljöpartiet, ge sin syn på projektet. Ja, här har vi då den föreslagna anläggningen här nere i Riddarfjärden, och sen går Klara sjö in här. Det kritvita i den här modellen är då det som nu föreslås bli nytt, det vill säga en konferens- och hotellbyggnad. Den låga platta byggnaden, det är själva konferenssalen, och det här med lite tinnar och torn eller vad man ska säga, det är hotelldelen. Sen till vänster om detta ligger en strykjärnsformad byggnad. Den kallas för Klara Extension. Och den är inte alls med i den här planen nu. Det är bara att talas om att den eventuellt kan bli så i framtiden. Sen till höger, där ser vi den gamla fina centralstationsbyggnaden mot Vasagatan. Och vi ser valvet, det där tågen vände en gång i tiden på 1800-talet. Men där nu vi har de här vänt- och biljettutrymmena. Och sen kommer då SJs fula, långa byggnad från 60-talet. Det som är det farliga med det här, det är att man med den här konferensdelen täcker över nästan halva spårområdet vid centralen, det vill säga där folk står och väntar på alla tåg. Och man gör det då omöjligt att skapa någonting väldigt, en väldigt fin konstruktion över det här spårområdet i framtiden. För det har varit tänkt tidigare, sen på 40-talet skulle det bli en stor glasad historia över det här, som då släpper ner ljus över, till alla passagerarna. Samtidigt ska vi komma ihåg att alla de här trafiklederna som går här i fonden,
De ska ju bort. Det är Centralbron och där vill ju alla politiker gräva ner. Och det kommer att ske så småningom även om det kommer att ta tid att få fram pengar till det. Men gör man det, då kommer hela det här området bli fantastiskt fint, kunna bli fantastiskt fint i framtiden. Vi kunde låta järnvägsparken återuppstå. Det är 6 små futtiga träd där idag. Det var en väldigt fin grön lunga. Den ska givetvis återuppstå som en grönskande park. Nu ska vi höra vad Eje Herlitz har för tankar om Centralstationen. Intressant, för att när det här var nytt, då var Centralstationen en viktig byggnad här i city och det här valvet var ett sorts tecken, det och den gamla centralstationsbyggnaden, på att här låg järnvägarnas centrum i Sverige. Och det är det man nu mer och mer försöker ta död på genom att bygga över resten av hela centralstationsområdet, det vill säga spårområdet. Det här valvet blir ju kvar, likaså centralstationsbyggnaden mot Vasastan. Men genom att man då bygger över spårområden som de här myndigheterna vill göra, så dränker man hela den gamla centralen och man kommer helt enkelt inte kunna se att här ligger en stor och fin järnväg. Station. Nej, och man kanske heller inte kan se slottet, man kanske inte kan se Gamla stan och stadshuset i alla lägen då. Ja, mycket av utsikterna förstörs ju. Det som jag har drivit här är att det här nya bygget, förutom att det måste bantas kraftigt och även få annat innehåll, det ska inte bara vara konferens och hotell där. Jag tycker det ska även till exempel designmuseum och publika aktiviteter så att det dras till folk och händer någonting där. Men att det också byggs på ett sådant sätt att spårområdet läggs fritt för att man i framtiden ska kunna bygga över det med någon sorts modern konstruktion. Det kan vara ett valv. Det kan vara någon annan konstruktion. Det finns massor av exempel på detta ute i Europa. Så att man kan få återigen få centralen att synas i stadsbilden och tala om sin funktion. Det har tidigare funnits tilltalande förslag för det här området. Det här är William Olssons låga byggnad från 1941. Men den byggdes aldrig. Och det som sen verkligen byggdes i området har väl inte varit några stora källor till glädje. En del hus i området borde nog rivas. På Stockholms stads samrådsmöte framkom en hel del kritiska synpunkter på förslaget. Bland annat ansågs de föreslagna byggnaderna vara för stora och allt för störande i stadsbilden. Den huvudsakliga arkitekten bakom detta är Gert Wingård som också ritade det här huset som han vill bygga vid Norra Bantorget. Och det projektet kommer säkert också att diskuteras. Finansieringsfrågan kom upp på samrådsmötet. Martin Schillbeck, projektledare från Gat- och fastighetskontoret, sa då så här. Han var mycket kortfattad. Det har inte annat än att det har ställts med frågor till köparen från staden och via fastighetskontoret och svarar inflytet och man utvärderar de svaren på närvarande till det allt jag vet. Och Gata- och fastighetskontorets högste tjänsteman Olle Zetterberg sa så här. Arne Fredensson, det är kommunfullmäktige som ytterst fattar beslut om vilka detaljplaner som ska antas. Så att det är inte något utländskt kapital som styr detta. Visst, det är kommunfullmäktige som formellt bestämmer, men i praktiken avgörs det hela tidigare. Det är beställaren och arkitekterna som tar fram förslagen. Passar inte förslagen, då spricker affären. Det finns mycket mer att säga om finansieringsfrågan. Stockholms stad har sålt byggnaderna med mera till ett företag som heter Cliffstone som är registrerat i skatteparadiset Jungfruöarna. Ingen, vare sig politiker eller tjänsteman, tycks veta vem som egentligen äger Cliffstone. Det handlar om en kedja av ägare. Ett internationellt revisionsföretag gjorde en undersökning som innebar att Gävle kommun hoppade av ett hamnsamarbete med Cliffstone och dess partner PMS Limited. Oklarheterna var allt för många. Bland annat figurerade en person med falskt namn. Cliffstone representeras i den här affären, alltså i Stockholm, av Hans Wilöv som är vd i det egna företaget Omni Group i London. Det är inte bara ekonomin som är osäker för Stockholms stad i det här projektet. Det hela är också en etisk fråga. Vilka krav ska man när man representerar
skattebetalarna ställa på sina samarbetspartners. Och det här är ju naturligtvis inte minst en stadsmiljöfråga av stora mått, kanske allt för stora mått. Till saken hör att det är överskott på hotellrum i Stockholm och att flera hotell byggts på senare år, senast vid Skanstull. Och frågan är förstås om det för stockholmarna är en poäng att det byggs en jättelik konferensanläggning och ett stort hotell vid centralstationen. Det här det borde ju vara ett idealläge för bostadssökande stockholmare i en stad där restiderna är långa, allt för långa för många. Sällan besökare, det vill säga konferensdeltagare, borde utan problem kunna åka till exempelvis Älvsjö där man mycket väl kan expandera den nuvarande konferensanläggningen och det närbelägna hotellet. Ja, vad säger du om detta, du som har sett programmet? Fundera och ring gärna till det parti som du röstade på i kommunalvalet. Du ska få telefonnumret här. Partierna finns i stadshuset och telefonnumret är 50 82 90 00. 50 82 90 00. Hör av dig och ta din chans att påverka utvecklingen av detta för Stockholms stadsmiljö mycket viktiga projekt.